through the best of times and the darkest of hours. She knows how America can change. Vi säger att det här rummet här nu, här ska president Barack Obama sitta och ha ett möte under sitt Sverigebesök. Mm. Hur skulle du söka av det så att han vet att det är säkert här inne? Det första vi tittar, eller jag ska gissa att de tittar på, är att de söker efter all typ av aktiv utrustning. Allting som sänder just nu, om man säger så. Och det är ganska lätt att hitta med hjälp av en sån här egentligen. Det är en liten apparat som söker igenom alla frekvenser som finns på alla typer av elektronik. De kommer först gå utanför det rummet eller den byggnaden där de kommer vara och ha möte och titta vilka frekvenser som finns. Sen gå in i lokalen och så tittar man även här. Vilka frekvenser finns här inne och så jämför man med sig vilka som finns utanför. Pikar upp den med röda pricken. Att söka av ett rum efter dolda mikrofoner är ett både tungt och tidsödande arbete. Samtidigt har avlyssningselektroniken blivit så liten och sofistikerad att den kan gömmas i princip var som helst och där man minst anade. Det går till och med att avlyssna ett mötesrum genom att skjuta med laser genom glasrutorna. Det är ett vanligt drag för att lyssna och lyssna på vågorna från fönstret. Och då kan man använda en sån här liten sak som en vit ljudgenerator. Så att det enda den person som skjuter in med laser hör det är det här behagliga bruset? Ja, exakt. Inte ens en avstängd mobil är en garanti mot avlyssning. Ett sätt att minimera risken är att be mötesdeltagarna lägga sina mobiler i till exempel den här lådan. Om man då till exempel ber sina mötesdeltagare lägga mobiltelefoner i den här lådan, i den, sen stoppar ner den här och så försluter jag. Då kommer den bara fånga upp det här ljudet.